jag skulle vara lika på något sätt så... Så tar de fram sitt smycke som jag gjort och då blir jag så här: jag har lyckats med att träffa. Framgången med det snart färdiga Lovisa Burfitt i hennes punkigt poetiska stil. Burfitt idag i ett tiotal länder. Och i centrum står dekadens, drama och dimmiga näst. Korsetter, bodys och snörningar med sand. Luttröjor och tajta jeans med snörning kombineras med skinn där plaggen ofta lappats och som ofta uttryckt i avancerad mönsterkonstruktion och drar i tunn chiffon som balans och obalans, ljus och mörker.